50 kilo. Hej, det här är jag i min nya scen i sinnesro. Och jag kommer springa härifrån genom skogen rakt fram, möta sen en äng där jag kommer sen möta mitt öde. Ja, ni kommer se så här kommer Joel springande med reflektorn och allting. Så att, vi får se vad som händer. Prima. Vi återkommer och ser efter scenen. Dennis, kör! Det där var jag inte beredd på, vi får ta om. Jag ramlar på riktigt. Nu. Mycket snabbare, snabbare. Kör vi. 1, 2, 3. Action. Skitbra. Right. Nu har du slutat filma där. Kör. Nej, inte så. Nej, det var en varg jag såg. Nej, jag får skoja. Nej, inte kör. Så. Vad gör du? Vad tror du? Ja. Jag ska bara räcka fram handen nu. Du ska om man säger så, du kommer, du står ungefär den här på den kameran. Nej. All right. 1, 2, 3 nu. Fan, jag kollar in i kameran. Det är lugnt. Jag kommer själv. Okej, vi kör. En gång till. Ja. Men du måste köra action. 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 Ner med handen, längre ner. Så, perfekt. Får göra det en gång till bara. I med ringen. Jag glömde på att du hade på den. Oj då. Jag såg din. Liksom... Du ska bara vända dem och så drar den här handen, okay. Så jag ser det också i ögonen så jag kan spela på kul för mig. Okej. 1, 2, 3. Action! Filmar du fortfarande? Ja, ja. 1, 2, 3. Action! Vrid om nu och sen drar du ut handen så fortsätter du gå. Och sen där, ja, så. Skitbra. Då har vi det också, eller? Ja, jag har det. Du får inte med byxorna nu, va? Lite. Skitsamma, det är ju ingen fara. Det gör inget. Nej, det är inte mer så. Skitbra. Det går jävligt. 1, 2, 3. Action. Försök inte se det, helvete. Vänta. Alltså det är solen, jag är så ljuskänslig. Okej, du tänker, okej, okay, det är inte försök för mängden. Jag har gjort många gånger. Vad fan är det? Har du sett det här eller? Är det maskar eller burkar? Skitsamma, vem bryr sig? Det där kommer vara en bra blooper. Blooper? Jag har sett det, va? Okej. Jag springer. Ja. 1, 2, 3, action! Skitbra. Jag snubblar ju fan över den. Där är okej. Jag springer mot dig. Okej. 1, 2, 3. Action! Åh, det är jävligt. Jag känner ju verkligen på vägen att flytta upp. Det är en jävla jobb.
Ja. 1, 2, 3, action! Softa! Du lever det verkligen i! Ja, men vi nöjer oss. Det var skitbra. 1, 2, 3, action! Action! Skitbra. Testa pumpa den lite uppåt bara. Bara lite. Så ja. Luft som kommer ut nu så att nu är. Pumpa mer nu. Så. Så, låt det vara där. Låt det vara där. Tryck lite till. En sekund till. Lite till. Du ser ju vad fan luften är. Tryck. Tryck. Så. Räcker det? Ja. Pumpa nu. Vill jag spotta blod igen eller? Ja, kan du göra om du vill. Ja, men ge mig på ampull då. Jag kommer säkert må sjukt dåligt tycker jag. Men det är vad all bärs kan ta bort den nästa skiten. Okej. Okay. Roligt att jag bet ampullen i samma sekund som den där kom. Oh, vad jävligt. Ska vi ta framifrån lite så kanske? Vi gör det. Där var det. Men jag får köra det inte ner, då får jag gå ner fram lite. Så, ja. Så. Känns det här jävla hålet? Ja. Nej men alltså, det ser bra ut. Har du pumpat mycket nu? Ja. Så det inte går typ? Nej. Okej. 1, 2, 3, go! Nej, pumpa mer. Eller tryck mer. Ännu mer. Du dödar mördarsnigeln bara. Tryck hela vägen. Nej, vi måste fylla på mer. Ja, men vi är nöjda. Det var ja. Det är därför jag vill att köra den. Träna mer på den. Okej. Okej. Okay. Du, så fort du känner att det sprutar, gör den här rörelsen typ. Så ja. Vänta. Jag känner det i lådet redan, för jag ligger under lådet. Okej. 1, 2, 3. Åh! Jag hatar dig just nu. Fan vad hem. 1, 2, 3, action. Gör det, gör du. En gång till. Den här känslan, det lyser upp, du får det här. Ja, det är perfekt. Jag är nyvaken i en källare, jag vet inte vart jag är. Jag har varit, jag är ljusskygg, jag har verkligen såhär. Ska du rikta upp den eller? Men jag tycker vi studsar ljuset. Lägg den bakom så jag kan filma till och med här honom. Okay. Lägg den bakom bokhyllan där någonstans. Så ja, ljuset studsar. Mycket bättre. Skitbra. Ta bort den här gula också. Ja, skitbra. Nu är det skitbra. Vill ni kolla? Testfilma en sekund på. Ja. Okej, sen kommer nästa. Skitbra. Var det verkligen när hållet av? Ja, så det var den. Tryck ordentligt. 1, 2, 3, action. Så du får åka dem. Så du? Vänta, innan avbryter bak. Nu, du tar den. Okej. 1, 2, 3, action. Nej!
typ den. Så ja. Halsen. Okej. 1, 2, 3, action. Ja. Nej, en gång till. Jag blundar väl inte, det var nog jag. Jag var rädd för att dra den för långt. Ja. Följ rörtången och armrörelsen, det är det. Ja. Uff. Det är tungt. Jag ställer mig här. Det är det som blir jobbigt. Det är som du sa, det är lättare eller mindre, men det ser ju värre. Håll den ord högt. Okej, kör. Ett, två, tre. Jag ska bara höra in dig. Okay, ställ dig lite mer närmare honom. För jag kommer bryta redan, alltså det bryts typ redan här typ. Mm. Så du behöver inte fortsätta hela vägen. Ja, jag får rörelsen normal, men du behöver bara sakta ner strax in i samma sekund. Okej. Okay. 1, 2, 3, action. Ja! Den var skitbra. Vad säger du?